Första perioden återstår en minut. Minuter och 19 sekunder in i första perioden så tar Berås ledning med 2-1. Målskytt nummer 5, Emma Adolfsson, assisterad av nummer 16, Josefin Stenbeck. Yeah.
Det var det slut på första perioden och den vinner Per Ols med 2-1. Skottstatistiken i första perioden är för Karlstad 8 och för Per Ols 3.